tjena, nu är vi på väg. Vi är på väg till Värmland. Eller ja, rättare sagt, vi har kört några timmar, så vi är i Värmland. Och jagar bäver. Så det här ska bli riktigt kul. Jag och min far med en kameraman just nu. Det ska bli riktigt jävla kul det här. Vi har inte varit uppe på ett år nu och det är sista helgen. De är lovliga. Och det är kanonfint väder. Så det här kan inte bli annat än att lyckas. Lite goda cigarrer och gott sällskap och solsken och bävjakt. Kan inte bli bättre. Häng med. Äntligen framme. X antal timmar senare så har vi nu landat i stugan. Hur jävla gött som helst. Det här är ju livet. Alltså det här är så vackert här. Och bara för att jag tycker det är så jävla fint vid den här stugan så ska ni få se precis hur fint det är. Hur mysigt kan man ha det egentligen? Huskvarna så han känner sig redigt hemmastad. Nej, här bor man fint. Nu kör vi. Dags för bäverjakt. Jag och min kompis Per smyger runt vid åar och tjärnar för att se om vi hittar någonting. Medans far, min och Christian sitter vid en hydda och vakar. Ännu finns det några starka älgar kvar. Mimmi är självklart med att spana. Vi ser rörelse i vattnet på långt håll, men det visar sig vara fåglar. Frågan är bara var bävern har tagit vägen. För spåren från den finns överallt. Men solen går ner och det är dags att gå och lägga sig. Nya tag imorgon. Vid 3:30 är det dags för en stadig frukost på nybakade bullar. Jag, Fassan, Per och Mimmi ger oss ut tillsammans den här morgonen. Och jag agerar kameraman. Återigen dags för smygjakt.
Vi stannar till vid den här dammen och hyddan ett tag för att se om det är någonting som vill visa sig. Men tyvärr, inget här idag. Så vi tar istället steget att smyga upp till tjärnen där Fassan och Christian såg en bäver igår kväll. Väl där går det fort. Precis bredvid oss dyker en bäver ner i vattnet i ån. Vi väntar på att den ska gå upp till ytan igen. Ja, han ligger. Abort! Bra, grattis! Fan vad kul! Fan vad bra! Abort! Bra tjejen! Bra! Bra! Vad duktig! Nej, där vill han inte gå. Fan vad gött. Soligt, den är han inte va? Nej, för fan. Han har släckt bäver och skjuter bort. Abba, du är duktig. Nej, fy fan vad kul, grattis. Tack. Första bäven ligger. Nej, sitt. Nej, det är min bäven. Sitt, det är min bäven. Sitt, Mimmi. Jag måste jävla vimmi nu. Jag måste den. Nej, fy fan vad gött. Kom in. Nej, jag får ju. Vänta, Mimmi. Han pekar. Då fick jag se mig på bäven. Man lämnar på med högstur. Ja, det är inte lugnt att försöka få någon bra apportering. Men... Nej, men ändå. Ja. Ja, vad säger vi om morgondagens jakt? Eller morgondagens? Lyckat. Morgonens jakt var helt jävla fantastisk. En bäver och sen en bock. Och en bock då. Ja, fyra minusgrader, underbart. Ja, soligt i bäver. Ja, nej, ja, riktigt perfekt. Bäver. Bäver på 7 meters håll och apporterande hull. Ja. Perfekt. Ja, kan inte vara bättre. Nej. Vilken perfekt morgon, fast han fick skjuta sin första bäver. Och till frukost så steker Per på lite pyttipanna och ägg. Hur fint som helst. Jaha, då var den här helgen över. Våran bäverjaktshelg i Värmland. Och det har ju gått bra. Fassan fick skjuta sin första bäver och jag fick se när han gjorde det. Sen har jag inte sett något mer i för sig. Men det har varit jävligt trevligt i alla fall. Det har skjutits ett par bockar i gänget där vi har varit med. Och ja, en bäver som sagt var. Så det kommer bli riktigt fint. Tack för att ni kollat och glöm inte att prenumerera och följ mig på andra sociala medier. Så på återseende.